Idag ska vi mata den giftigaste ormen som finns här på akvariet i världen. Så att jag får tillgång till mycket här som ska öppna den här. Jag hoppas inte att Heidi blir så himla rädd idag. Men idag har vi inte hittat den riktigt stora slangen. Jävlar, oj. Tusen. Kvar. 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 K